Tjena Kalle! Fan är du som hoppar förbi? Jag är här! Alltså, snön är ju helt okej. Jag hade inte önskat att det var något hemskt mycket djupare faktiskt. Någon får vi leta sämre åkning. Alltså, det går ju inte. Kalle ska ta mig upp här i framtiden. Ja, alltså det ser jäkligt kul ut. Alltså vi satt ju och kollade på lavinprognosen lite tidigare. Det där är ju lite mer än 20 grader. Jag skulle säga att det är mer 35. Ja, vi kommer inte upp där då. Det är bara att glömma i det här. Här. Alltså fan så bra. Alltså skulle vi ta oss upp så jag tror inte det är rätt dag att åka ner den vägen. Nej, det blir med fina powerturns. Det hade det blivit. Om inte ninjabjörkarna tar oss. Ja, det är mycket terrängfälle. Vi ska nog försöka hitta någonting lite flackare. Jag såg faktiskt några pillows vi körde förbi alldeles nyss. Sweet! Så jag tror vi kanske kan till och med ta fram spadarna och shapea till lite grann så... Skotta kicker. Ja, i alla fall så vi kan få upp skidorna lite grann. Det kör vi på! Ja, vi gör det. Ursäkta att vi avbryter lite här. Men det var ju faktiskt inte riktigt så här till. I vanlig ordning när dessa så kallade filmmakare håller på så är allting bara fejkat och tillrättalagt. Det här är ju inte samma dag. Det är till och med så slarvigt klippt att Kalle har olika kläder på sig. Det kan verka som att de är långt ute i backcountryt, men nej. De är på bakgården. Att köra i bebyggelse är ju i princip så långt ifrån en friåkare på riktigt som man kan komma. Martins uppdrag kan tyckas vara en total fail, men vi lät dem hållas för att lyfta fram några budskap. Hets och press, att leverera content samt FOMO kan leda till mindre bra och konstiga beslut. Som du säkert redan fattat ska du inte tro på att du ser i filmer och på internet. Allt kan fejkas. I just det här fallet hade gruppen några vettiga anledningar till att det blev så här. Då de hade tillstånd från markägare, tomtägare, grannar och vägföreningen lät vi det här tvivelaktiga beteendet fortgå.
Låt oss nu titta på vad som faktiskt hände. Vi har fortsatt stor lavinfara. Så det är inte åka brantare än 25-30. Ja, vi kan väl åka brantare, men då ska vi stanna till och diskutera det innan. Vi skulle nog inte ens kunna ta oss till de där graderna. Nej, uppifrån. Ingen. Ja, nej precis. Jag tänker vi tar oss ju knappt av gården, vilket är ett nytt problem. Ja, Intressant problem. jag hade ju gärna velat komma upp i luften lite grann idag. Det hade varit kul om skitspetsarna i alla fall syns någon gång. Ja, men där har vi ju då, som tur var, lite schysst terräng här runt Borgs Lodge. Vad ser du för risker med det då? Ja, det är väl sånt som finns under snön, men nu är det ju liksom, det är planerade diken, det är planerat tomt. Att hoppa här jämfört med att hoppa i naturen, så skulle vi mot förmodan hitta några fina pillows, och vi har ju inte en aning vad den där pillowsen är. Det kan ju lika gärna vara en 2 meter hög stubbe med lite ris på. Ninjabjörk. Ja, en ninjabjörk. Och landningen vet man ju inte heller vad det kan vara. Det är alltid bara övertäckt. Så jag skulle säga att det är betydligt säkrare här. Sen har vi en annan aspekt också. Skulle det hända någonting där ute, vad gör vi då? Ja, liksom. det är inte helikopterväder idag. Det är inte Det kommer inte att lätta upp heller. Och eftersom vi knappt tar oss ut med våra maskiner, så att komma med någon pulka känns ju inte aktuellt från fjällräddningen heller. Nej. Det är för mycket snö, Ja. helt enkelt. Så att vi får försöka vara kreativa runt här. Liksom. Tänka på bara vart vi lägger spår någonstans, så att vi är på rätt ställen, så vi inte kör över någons rabatt. Tomten ovanför är det ju skoteråkare som har köpt. Så de är ju superlugna med det. Ja. Vi vet ju vilka det är, så jag skulle till och med kunna dra ett mess. Typ, Ja. är det okej om vi kör skoter på eran obyggda tomt? Ja. Den risken tänkte jag på lite grann. Där måste vi ha hjälm, de som sitter på flaket. Så att de inte, om de skulle Tvärnita eller köra vägen? Eller vad? Ja, köra vägen, då tror jag det är lugnt. Men om man Ja, tittar det är ner lugnt. på vägen Ja. så det är ändå ganska högt på stället. Ja, precis. Här håller Kalle och Martin på. Försöker hitta på något. Evelina dokumenterar. Grannen var skitgod. Vi fick använda hans gård och hoppa ifrån också. Ja, vad bra. Keron är med. Fixa kick. Ja, härliga backcountry-kickar här. Ja, nej, men vi ska nog kunna försöka få till någonting här med. Ja, det här blir fränt. Ja. Och så bilen här. Nice. Ja. Martin, du är närmast! Martins hus. Annars hade jag kunnat komma och dra lösa. Martin. Ja, det är nog 5 meter från parkeringen, tror jag. Det var brant här, eller? Det var därför du satte det så? Ja, jag stod uppe på snön också när jag började. Fattar inte. På platten. Ja, det är helt stört är det. Det går knappt att ta sig fram. Ja, det där var en ny fastkörning, Rickard. Det är ny. Jag har aldrig gjort det där förut. Jag pilade ju ner här med huvudet. Kul att man aldrig blir för gammal för nya upplevelser ändå. Ja. Kör mammas nya kille. Du måste forma Rickard som en pil.